Varför handlar man? En presentation om internationell ekonomi, del 2. Adam Smith levde i Storbritannien på 1700-talet. Han anses vara liberalismens grundare, men hans teorier ligger till grund för hela tanken på kapitalism, marknadsekonomi och frihandel. Allting utgår från Adam Smiths tanke på den osynliga handen. Det är det vi då kallar för fri konkurrens. Nämligen att är det fri konkurrens kommer detta ge rätt mängd, rätt pris och bra kvalitet på det som produceras. Idag uttrycker vi det genom kurvan du ser på bilden. Där utbudskurvan är skidbacken uppåt som handlar om hur mycket som vi ska säljas. Och skidbacken neråt är efterfrågekurvan, så mycket det efterfrågas. Och som du ser, är det höga priser så blir det liten efterfrågan. Och är det låga priser blir det stor efterfrågan. Tvärtom är det för den som tillverkar. Är det låga priser vill man tillverka lite. Och är det höga priser vill man tillverka mycket. Där efterfrågekurvan och utbudskurvan möter varandra. Där kommer köparen och säljaren överens om jämviktspriset. Det vill säga det pris som man uppfattar som rätt. Och den mängd som blir såld som uppfattas som den rätta mängden till den rätta kvaliteten. Han kom också på tanken på specialisering. Det vill säga, om man specialiserar sig på vissa delar av produktionen och bara gör det hela tiden, så kommer det man tillverkar bli mer, det kommer bli ökad kvalitet och det kommer bli billigare. Vi tar en tröja här. Om vi säger att en person bara klipper tyget hela tiden. När han har klippt tyget skickar han vidare till en annan person som syr ihop tyget till en klädesplagg. Så sen skickar vidare till en person som bara sätter i knappar. Och sedan skickar vidare till en person som bara packar ner det i lådor. Kommer alla tillsammans tillverka mer kläder till en mindre kostnad och öka kvalitet. Alla varor som produceras idag produceras enligt tanke på specialisering. Adam Smith tog med sig sina tankar och fri konkurrens och den osynliga handeln och specialiseringen. När han förklarar att frihandel alltid är bra. Länder ska handla mycket med varandra. Han menar att fri konkurrens mellan länder och specialisering ökar produktionen, sänker priserna och ökar kvaliteten. Han bevisade sina tankar i det som heter lagen om absoluta fördelar. Det är nämligen så att resurserna i länderna är ojämnt fördelade, eller mellan länderna. Det finns tallskog i Sverige och det finns bananer i Brasilien, men inte tvärtom. Alltså bör de handla med varandra i de här varorna. Men vissa länder är mer effektiva än andra. Alltså bör de handla med varandra. Låt oss ta exemplet vi ser på bilden. Vi har land A och vi har land B. I land A tillverkar man 1 kilo ost, men där tar det 4 timmar för att tillverka 1 kilo ost. I land B tar det bara 1 timme. Man tillverkar vin också i båda länderna. I land A tar det 3 timmar för att tillverka 1 liter vin. Och i land B tar det bara 2 timmar. Alltså, för att det ska vara så effektivt som möjligt borde land B specialisera sig på all ost och all vintillverkning. Alltså borde land B sälja ost och vin till land A. Det ger mest produktion, minst priser och bäst kvalitet. I vårt exempel om land A och B kom vi fram till att enligt lagen om de absoluta fördelarna så ska ju land B tillverka all ost och all vin. Och för att tillverka all ost och all vin för båda länderna så skulle det kosta 6 timmar. Det är såklart mycket bättre än om land A skulle tillverka sitt egen ost och sitt eget vin på 7 timmar och land B sitt eget ost och sitt eget vin på 3 timmar, sammanlagt 10 timmar. Men någon som heter David Ricardo som var efterföljare till Adam Smith funderade på om detta var riktigt smart att ett land bara specialiserar sig. Han menar som så om man alla länder specialiserar sig på handeln så tjänar de trots att de inte har några absoluta fördelar. Frihandel är alltid bra även om det saknas absoluta fördelar.
Om vi tar vårt exempel mellan A och B. Om det inte sker någon handel eller ingen specialisering, så kommer det bli som så att land A och land B tillsammans ägnar 10 timmar för att vart och ett kunna tillverka 1 kilo ost och 1 liter vin. Det vill säga sammanlagt 2 kilo ost och 2 liter vin kostar 10 timmar. David Ricardo menade i sin teori om komparativa fördelar att man måste börja med att räkna ut vilket av länderna har den mest effektiva produktionen. Och det är självklart i vårt fall att det är land B. I osttillverkningen så är land B 4 gånger snabbare än land A. Man delar 4 med 1 så får man 4. Men även i vintillverkningen är ju land B effektivare än vad land A är. Där delar man 3 timmar med 2 timmar och man får fram att land B är 1,5 gånger snabbare. Men, menar David Ricardo, man kan inte bara stanna där. Man måste jämföra land B:s produktion av ost med land B:s produktion av vin, det vill säga komparera eller compare som det heter på engelska. Och då kommer man fram till att osttillverkningen i land B är ju effektivare än vintillverkningen i land B. Alltså, det är bättre om land B specialiserar sig helt och hållet på det man är bäst på, nämligen osttillverkning, och låter land A sköta vinet på egen hand. Låt oss nu räkna ut om vi ska tillverka samma mängd som det tog 10 timmar för båda länderna ensamma att tillverka, det vill säga 2 kilo ost och 2 liter vin. Då tittar vi på tabellen nedan. Om vi låter land B tillverka all ost som behövdes i båda länder, så tog det för land B 2 timmar. Om vi istället låter land A tillverka allt vin som skulle behövas i båda länderna, skulle detta ta 6 timmar. Lägger vi samman mängden timmar så blir det alltså 8 timmar för att tillverka lika stor mängd som det hade tagit 10 timmar för länderna att tillverka ensam. Det innebär alltså att specialiseringen och handeln då mellan länder medför mer produktion på kortare tid. Och det kallas för ökad produktivitet. Men land B tjänar också på det här. För när land B skötte all tillverkning så skulle de ägna 6 timmar till att tillverka 2 kilo ost och 2 liter vin. Det var de absoluta fördelarna. Med de relativa fördelarna behöver land B bara ägna 2 timmar för att tillverka sin ost. Vinet kan de ju köpa från land A. Och de andra timmarna kan de använda till annat. Specialiseringen och handeln mellan länderna gör att effektiviteten ökar. Det här kallas med ett fint ord idag för den internationella arbetsdelningen. EU bygger helt och hållet på de liberala frihandels- och kapitalistiska tanken som Adam Smith och David Ricardo grundade. EU har det som heter de 4 friheterna, eller den inre marknaden. Det betyder att det ska råda fri rörlighet inom unionen mellan människor, varor, tjänster och kapital. Allt för att frihandeln ska gå så lätt som möjligt. För man menar att frihandel ökar produktionen, minskar priserna och ökar kvaliteten. Men det är inte alltid det råder fri rörlighet, och framförallt inte in eller ut ur EU, vilket är ganska diskuterad fråga. För att underlätta den fria rörligheten har vissa länder gått samman i det som heter EMU, den ekonomiska och monetära unionen. Då ska man ha en gemensam valuta och man har också en gemensam centralbank. Men detta innebär att de länder som är med den ekonomiska och monetära unionen måste ha en gemensam penningpolitik. Alla euroländer har alltså en gemensam ränta. Men även finanspolitiken bör samordnas i det som heter konvergenskriterierna. Med lågt budgetunderskott, liten statsskuld och låg inflation. Det vill säga den ekonomiska lära som ska styra finanspolitiken inom EMU är monetarismen. Alla på jorden tycker inte om frihandel. Motsatsen till frihandel kallas för protektionism eller ekonomisk nationalism. Det betyder att vissa länder vill skydda den egna ekonomin från den globala konkurrensen. Det finns i princip 4 skäl varför man vill skydda.
Framförallt vill man skydda sin produktion från utländsk konkurrens. Men man kanske också vill skydda sina säkerhetsintressen. Vissa länder tycker det är rätt bra att man till exempel självförsörjande på mat. En viktig fråga är att en del av protektionismen handlar om att ta tull på det som handlas eller säljs. Och tullar är säkra inkomster till staternas ekonomi. Sen vill vissa ha protektionism för att man ska skydda fattiga länder som bygger upp sin industri eller har väldigt få absoluta fördelar. När man vill skydda den egna ekonomin med hjälp av protektionism kan man använda olika sätt. Det vanligaste är det som heter skyddstullar, det vill säga att man lägger avgifter och tull på all import till ett land. Men det finns också det som heter icke-tariffära handelshinder. Det betyder att man tar inte tull eller avgifter eller tariffer på det som ska importeras. Istället kan länderna bestämma om importkvoter eller till och med förbud att importera vissa varor. Man kan också göra lagar och regler som försvårar importen. Till exempel att man tillverkar lagar om produktregler, produktsäkerhet och miljö, vilket gör att alla länder inte längre kan handla med varandra. Eller så har man det som heter subventioner, det vill säga att landet ger generösa bidrag till den egna produktionen så att andra länders produktion inte kan konkurrera med det inhemska landets produktion. Protektionismen är inget nytt i historien. Protektionism på 15, 16, 17 och 1800-talet hette merkantilism, eller med ett modernt ord för kolonialism. De länder som ledde globaliseringen på 15, 16 och 1700-talet, till exempel Spanien, Portugal, Frankrike och Storbritannien, skaffade sig kolonier, framförallt i Afrika och Asien. Dessa koloniers uppdrag blev att förse moderländerna med råvaror och moderländerna skulle sedan förädla råvarorna till produkter. Ett berömt exempel är hur Indien försåg moderlandet Storbritannien med bomull och i Storbritannien tillverkade man kläder som såldes till kolonin Indien. Allt detta gjorde att moderländerna ökade sin rikedom och man la på sig stora mängder med guld. Medan kolonierna kom ner i fattigdom och blev beroende av moderlandets produktion. Denna handel skyddades helt genom tullar, att moderländerna bara fick handla med kolonierna och kolonierna bara fick handla med moderländerna. De flesta kolonier, eller så gott som alla kolonier, är självständiga idag. Men de som tillhör beroendeskolan anser att merkantilismen eller kolonialismen fortfarande finns kvar i det som kallas för det koloniala arvet. Länderna i framförallt Afrika är enligt beroendeskolan fortfarande råvaruproducenter som sänder sina råvaror för att förädlas i de rika länderna, till exempel Västeuropa, USA och Kina. I de rika länderna sker förädlingen och produktionen och kolonierna får köpa de förädlade produkterna. Handeln är möjlig genom att det råder frihandel. Men denna frihandel upplevs i grunden som orättvis. För att i och med det koloniala arvet och att produktionen förädlas i de rika länderna ökar därmed rikedomen i de rika länderna och därmed finns också makten och kontrollen över produktionen. De före detta kolonierna kommer därmed att vara fortfarande kvar i fattigdom och helt beroende av moderlandet. Beroendeskolan anser här istället ett sätt att kunna skydda de före detta kolonierna är att man sätter upp skyddstullar för att koloniernas egen industri ska kunna växa och man själv ska kunna ta hand om råvarorna för att tillverka förädlade produkter som kan sändas till de rika länderna. Härmed slutar presentationen. Här kommer en lista med de begrepp som har tagits upp i presentationen.